Vet du liksom vad det är för skillnad mellan Halloween och allhelgona och bakgrund och... Jag håller mig till maten. Du håller dig till maten? Men det gör du rätt i. Nyhetsmorgons Frida Liljegren gav sig ut på stan för att kolla hur bra koll vi egentligen har på skillnaden mellan Halloween och allhelgona. Om jag vet skillnaden, ja. Ja, men det är väl en ganska stor skillnad. Ja. Ja, det är väl mer ett kommersiellt jippo det här med Halloween. Och allhelgona har väl, är väl med de döda, man tänker på dem. Firar du någon av de sakerna? Eller uppmärksamma? Nej, inte så mycket. Det är väl barn som kommer och vill ha lite godis. Det är väl det enda som man märker av Halloween. Ja, allhelgona. Helgen gör väl att jag kanske åker ut till vår grav. Och på Halloween så är det ju shabbadoo med alla ungarna. Ja. Halloween, det är när man klär ut sig. Alla helgona är... Vad är det? När man sörjer de döda. Hur firar du Halloween eller allhelgona då? Hur gör du? Jag firar inte tyvärr alltså. Nej. Ja, vi har lite dålig koll. Egentligen så har Halloween och allhelgona både med varandra att göra och både inte. Men den gemensamma nämnaren kan man ju då säga, det är att de två olika högtiderna firas för att minnas de döda. Halloween kommer ursprungligen från Skottland och firas alltid den 31 oktober. Det är på tisdag. Och allhelgona firas alltid på den lördag som infaller mellan 31 oktober och 6 november. Så ibland kan det bli samma dag. Ja, det var lite snabb information om allhelgona och Halloween. Jessica Frey fortsätter att laga Halloween-middag åt oss.